allihopa och välkomna till en helt ny video på kanalen. Det är ju tisdag så det innebär en namnlista. Förra veckan så kom det ju aldrig någon video. Och det beror helt enkelt på att vi flyttade, så vi hade inte fått internet i den nya lägenheten än. Och det fanns liksom inte riktigt tid. Men nu är vi på plats och mer eller mindre i alla fall. Vi har inte fått upp allting utan vi ser hur man kan se. Nej, man kan inte se. Vi har lite flyttkartonger där borta i hörnet fortfarande och sådär, men det får helt enkelt vara som det. Det som ni hör i bakgrunden är Victor och Sandy som håller på att spela lite Ring Fit. Så jag hoppas inte att det ska störa alldeles för mycket i alla fall. Jag är i alla fall jätteglad att ni vill fortsätta titta in på de här videorna varje tisdag med mig. Och kanske betyder det att ni gillar det här med barnnamn eller namn överlag lika mycket som jag. Eller bara för att vi helt enkelt ska ha en kul stund tillsammans. Och inspireras eller förskräckas till och med kanske. Jag vet inte. När jag kollar ner ibland så är det för att jag har min dator här. Så jag har lite fusklapp. Det är därför som ibland som det blir att jag tittar ner. Men det visste ni redan. För det som är nya på kanalen så heter jag Jenny. Och jag har 3 barn sedan tidigare. Och just nu gravid med mitt 4:e barn. En pojke som beräknas komma i maj. Idag har jag tänkt att vi ska gå igenom de populäraste namnen från 2020. När jag är född så var Jenny ett av de populäraste namnen. Det fanns många som hette Jenny. Jag heter ju Jenny så jag var ju lite mer unik där. Min lillebror heter Daniel och det var också ett av de populäraste namnena under 80-talet och även Victor. Första namnet ut på listan som blev nummer 1 2020 är Alice. Alice betyder av ädel härkomst och det kom ju kanske inte direkt som någon jättechock att Alice låg kvar där. Det är det 5:e året i rad för Alice och jag tror att jag läste det 9:e gången. Som Alice är med på topp 10-listan. Så det finns många Alicer där ute. Och det var hela 794 stycken små barn som fick namnet Alice förra året. Jag satt och funderade lite på varför jag tror att Alice just fortsätter att vara populär och fortsätter stiga. För jag tror att det är för att det är lite den här gyllene medelvägen som man har hittat. Det funkar internationellt i en mer globalt växande värld såklart. Det är enkelt att uttala, men också är det här att det är enkelt att uttala, enkelt att stava, men också det här att vi har ju sett en trend de senaste åren, de här gamla mormorsnamnen är tillbaka och Alice ligger ju lite där. Att det tillhör den generationen samtidigt som att det är internationellt, modernt och nytt. Så kanske. Vad tror ni? Varför tror ni att Alice fortsätter att vara så populärt? Gillar ni namnet Alice? Det pojknamn som kom överst på listan är ett nytt pojknamn som aldrig har vunnit, som aldrig har vunnit tidigare eller kommit först tidigare, men såklart varit med på listan över, varit med sedan tidigare. Jag tänker att det är lite samma princip där som Alice, att det är internationellt, det funkar internationellt, inte att det är det, men att det är lätt funkar i Sverige också, det är den här gyllene medelvägen som jag sa. Och det är pojknamnet Noah. 758 pojkar fick namnet Noah förra året. Och Noah betyder, den hade ganska många olika betydelser när man läser runt. Vilan, jag ska kolla här. Vilan, tröst, kunglig och eller stjärna. Så man, precis som jag tycker att det är spännande med betydelser så har ju en väldigt vacker betydelse, samtidigt som det är det här internationella, enkla. Jag pratade i den videon om hur vi tänkte när vi namngav våra barn och då var det just det här mellanet. Vi gärna vill ha något som fungerar internationellt och både Noah och Alice ligger ju faktiskt där. Alice följdes sedan av Maja som är den skandinaviska formen av Maria. Och efter det både Elsa och Astrid. Elsa hade klättrat upp från plats 11 till plats nummer 3 sedan 2019. Det kan man ju spekulera varför Elsa har klättrat igen. Kan det vara så att det har kommit en ny film med en viss isprinsessa? Vet ej. William kommer efter Noah,
tätt följt av Hugo. Det är ju båda två namn som har varit populära de senaste åren. Och vi kanske med det sagt kan vänta oss ett klassrum fyllt med Alice, Noor, William, Hugos och Elsor. Eller vad tror ni? 2026, när de här små pluttarna börjar skolan. Lukas däremot, som varit det populäraste namnet 2019, alltså året innan, fick nya sin fjärde placering det här året. Så det händer grejer i namnvärlden, alltså med andra ord. Det femte mest populära flicknamnet 2020 var Vilma. Och Vilma blev egentligen populärt i Sverige under 90-talet med den här serien som jag tror det var på SVT, Skärgårdsdoktorn. Såg ni den? Alla flickor och pojkar vill ju antingen vara Vilma eller vara förälskade i henne eller så vidare. Och det är faktiskt vi idag som får våra barn som växte upp med Skärgårdsdoktorn. Så det kanske inte är så konstigt att Vilma kommer upp och reser sig igen där. Även fast man har sett att Vilma har varit väldigt populärt under många år. Men tror ni att det kan ha en påverkan, eller tror ni att det finns, eller är det många som sitter och säger Skärgårdsdoktorn, det är där jag hörde namnet. Liam blev det pojknamn som tog hem femte placeringen på pojknamnssidan för 2020. Och Liam är den irländska formen av William som betyder viljan och önskan. Som jag nämnde tidigare så tror jag också att just de här namnen som är i topplistan är just på grund av att de är internationella. I en värld där internet har mer plats. Vi vill kunna att folk kunna skriva våra namn när vi är ute på internet. YouTube, Instagram, Facebook. Vad finns det mer? Snapchat? Nej, jag vet inte. I alla fall att man vill att det ska funka globalt. Och sen att man får ta del av allt det här också. Olika kanaler från olika delar av världen. Det är ju någonting som har kommit på senare tid, så har det ju absolut inte alltid varit. När jag tänker att bara när jag var liten så visst, man kunde ju läsa tidningen, man kunde se på tvn, på filmer och serier och så vidare. Men det var absolut inte som nu när man matas av. Och tillsammans med den här vikinga, skandinaviska vågen i samband med serier som Vikings, Game of Thrones, Frost till exempel. Där det är väldigt populärt med skandinaviska namn, så är det nog lättare än någonsin att hitta de där små guldkornerna som ändå klingar. Jag har ett skandinaviskt påbrå, men jag vill också vara internationell. Det är de som inte längre klarar in på topp 10-listan var Lilly, Vera och Ebba, som jag sett ganska mycket av. De har istället fått ett plats åt namn som Zoe, Ilse, Ayla, Belle och Idun. Nya pojknamnen som har kommit in på topp 100-listan är Jonathan, Alvar, Ted, Björn, Otis och Svante. Som istället har knuffat ut namn som vi har sett ganska länge. Som helt enkelt får säga då till Lori. Hej då Kevin, hej då Ville. Hej då John, hej då Ibram och hej då Tor. Vad tycker ni om det? Och Björn var faktiskt det namn som hade ökat mest under hela 2020. Det har ökat så mycket som 93% från 2019. Jag gillar namnet Björn jättemycket, men jag har en liten tagg i sidan till det namnet samtidigt också. Det ligger liksom lite på den här i den här vågskålen och bara för nära tiden. Jag är ju född som sagt i slutet på 80-talet. Vilket innebär att det är många liksom föräldrar som fortfarande heter Björn. Vilket gör att det ligger lite för tidigt för mig. De säger ju att det ska vara ungefär 100 år mellan generationerna innan namnen kommer tillbaks. Och Björn är lite tidigt där. Själva betydelsen av det älskar jag. Att det är fornordiskt. Att det betyder Björn. Ett väldigt starkt maskulint namn. Och som jag nämnt i hur många videos som helst tidigare så älskar jag ju se Vikings. Och Björn Järnsida, vem kan inte älska han? Vad tror ni? Skulle den här lilla pojken i min mage kunna vara en björn? Björn Molina.
Hur klingar det? Man föreställer sig en liten pojke med mycket mörkt, ivigt, fluffigt hår och mörka ögon sitter. Och sitter en björn. Hur gulligt har det varit? Nu har inte någon av mina barn fått mörkt, ivigt hår. Och Santi är en av tre som har mörka ögon. De andra har ljusa ögon. Även fast det ska vara typ fysiskt omöjligt. Så är det så det ser ut i den här familjen. Hur många björn Molina tror nu det finns? Inte så många. I alla fall så det blir väldigt unikt. På flicksidan över de namnena som har klättrat på listan mest så ser vi Bonnie. Bonnie som betyder söt. Och det är också ett sånt där namn som jag tyckte om väldigt länge. Så jag blir jätteglad av att se att det faktiskt finns namn som klättrar på listan som inte bara är de här som man förväntar sig skandinaviska och även generationsnamnen som annars äger hela de här listorna. Utan även namn som Bonnie, Ayla, Zoe. Att det liksom finns en variation i det hela och det tycker jag är ganska kul. Man ser också på listan att folk har en större benägenhet än någonsin att välja unika namn till sina barn. Det finns fler variationer av namn än någonsin. Kanske att man väljer namn som är vanliga men med unika stavningar istället. Det här med att välja unik stavning, det är dock en vattendelare. Verkar dela folk i olika lägen. En del älskar det, men andra hatar det. Tack för att ni har tittat på den här videon. Jag spelar in den här videon i vår nya lägenhet här för första gången. Förhoppningsvis kanske ljuset blir lite bättre och även ljudet. Nu har ju de hållit på och spelat Ring Fit här i bakgrunden så det kanske har varit ett litet störningsmoment. Men så kommer det inte vara i fortsättningen utan det var lite dålig timing kanske att spela in nu men... Ja, ni får stå ut den här gången i alla fall. Det känns i alla fall kul med att spela in den första namnlistevideon som jag spelar in här är en sammanfattning från 2020. Så det blir liksom lite som att knyta ihop säcken, tänker jag. Och sedan kan vi nämna 2020 bakom oss, tycker jag. Gå vidare mot nya namn, nya namnlistor, ny inspiration. Eller vad säger ni? Jag hoppas att vi syns igen nästa tisdag med en ny namnlistevideo. Jag har inte riktigt bestämt än vad vi ska prata om. Men jag har en lång lista med olika teman som jag tänkte att vi skulle beta av vecka efter vecka. Så tills dess, stanna hemma, var rädda om er och varandra. Så hoppas vi att vi snart ska få gå tillbaka till den vardag som vi alla längtar efter, känner igen och vill ha tillbaka. Ni får det så bra. Så syns vi klockan 18 nästa tisdag igen. Och glöm inte prenumerera. Tumma upp, tryck på ringklockan. Så ni inte missar en namnvideo. Nästa namnvideo nästa vecka. Eller så att ni inte missar någon av våra andra videos på den här kanalen. På tisdagar kommer ju de här namnlistevideorna ut. På torsdagar en vlogg. Och på lördagar kommer också en vlogg med gravidtema. Så glöm inte det nu. Så syns vi snart. Hej då. Ha det så bra. Tack för det. Hej då.